Men nu ska vi in på byggprocessen. Hallbadshus kan se ut på många olika sätt. Kan ni se här. Och här finns... det finns de som jobbar, håller på mycket med det här. Även om, jag tror när vi byggde så var det kanske tredje boningshuset i Sverige eller något sånt någonstans där. Handfullsvis. Grund kring konstruktionen. Den här sortens konstruktion ska jag säga. Någon slags grundplatta, bred förstås. Armeringsjärn ingjutna där för att liksom fästa handbalarna på. Jag tror vi la sån här asfaltspapp där också och kalkade för att inte skadedjur skulle vilja gå in. Trästomme invändigt. Man kan ha både in- och utvändigt och man kan göra lite olika, men det här är den vanligaste varianten. Såg jag ut ett jack i balen för att liksom, så att den ska ligga dikt an mot, mot stommen. Och så bygger man på och allt eftersom slår man i dymlingar, alltså trä eller något annat för att liksom fästa ihop dem med varann. Man lägger skivor för att det inte ska bli allt för stor luft. För man, luft är ju bra isolering, men det är bara så länge den står stilla. Så att man vill få den att inte röra sig allt för mycket i väggkonstruktionen. Och sen syr man också, lite den här askungen-grejen ni vet, när man står en på vardera sida och skickar in och ut. Rund, så att balarna verkligen är fästa mot trästommen. Det är grunden för konstruktionen. Och sen har man då såna här lättbalkar, som inte, för man måste ju också ha ganska högt där. Det är ju också för att nå det isoleringsvärde man behöver, det är inte bara för balarna. Det är, kommer jag inte ihåg. Är det 20% sämre isoleringsvärde eller någonting per centimeter jämfört med mineraler? Mm. Kan vara något mer, jag kommer inte ihåg exakt. Så då behöver du högt här, och ska du ha det massivt, då blir det en källbrygga och det blir mycket material. Så att där har man då en masonitskiva med trädelar i ändarna liksom. Så det blir som en I-profil kan ni se på den, att det är smalt där och bredare där. Mm. En fråga. Mm. Biologisk mångfald, hur är det med insektslivet i Halland? Det var lite roligt. Vi hade några små de första åren som vi var lite bekymrade över, men de har försvunnit nu och vi har aldrig haft problem med möss eller någonting sånt alls. Här är en annan variant. Fribärande, alltså som ingen trästomme. Där man istället har jättelånga armeringsjärn som sticker upp här uppe och sen har man som en stege på och så skruvar man ner. För att se till att det inte blir sättningar senare så att det verkligen blir stabilt. Men då är man rätt begränsad när det gäller till exempel var man ska placera dörrar och fönster och sådär. För att det inte ska... ja, och ni ser där, man måste runt dörrarna måste man ha ramar och så. Så här började vi då. Detta är sommaren 98. Och här har vi då gjort gjutit grundsulan som grundmuren ska stå på. Och innan vi bara kom upp i marknivå igen så kände man ju att det tog en evighet. Men, och här har vi ett par goda vänner då som hjälpte oss. Och sen puff så var vi uppe väldigt högt. Och där ser ni trästommen och här ser ni också ramar för fönstren. För fönstren vill man ju inte ha där inne där trästommen är, utan de vill man ju ha i ytteränden. Sen växte putsen så vi fick... sala på, som min svärfar sa, många gånger bygga på den där muren, för det blev, eller ramen, för det blev mer och mer puts och fönstren var ju tvungna att hänga med ut. Så att, och där ser ni också takstolarna står färdigspikade där borta, färdiga för att bli lyfta. Så det här var ju en rolig period när det bara svursch, så var man uppe 8 meter istället för att stå där och stampa i. Och här började vi med halmen. Så det ser ju ganska likt ut den där skissen ni såg med konstruktionen, träkonstruktionen, balarna, ramarna för dörr och fönster. Här har vi den här konstruktionen då, kalkat och med papp och så handbalar där. En fönsterram uppe i hörnet. Gamla blå balasnören hade vi där också till att sy med. Här är badrumsdelen där vi då skulle ha klinker och en betongplatta. Så där la vi de här i en måttat så att balarna skulle passa på längden om man säger så. I övriga huset så kunde vi ha dubbelt så långt emellan reglarna. För där skulle de inte bära den här tunga
gjutna konstruktioner för klinkers som vi hade i golv och, i badrum och tvättstugan. Mm. Detta är i golvet då alltså? Det är golvet, ja precis. Och där är också kalkat ser ni, och så är det... Där har du ljusexilet, va? Just det, där skulle det kunna finnas. Mm. Är det varmt på golvet och på golvet? Ja, så där det är golvvärme är det ju varmt när golvvärmen är på. I övriga, det är inga kalla golv, inga dragiga golv eller så. Inte bara... Nej, men sen tycker jag, alltså en sån som jag tar ju gärna ett par sockar på sig vintertid så, men de är inte som i gamla hus alls. Och här var det då färdighalmat på bottenvåningen, och här ser ni också montageband då, eftersom det inte finns några skivor som man ofta har, gipsskivor och så, stabiliserar ju då i vind. Men det finns inte riktigt här, så därför har vi de här montagebanden. Och det är ju många som skojar om det här med de tre små grisarna och halmhuset och så. Men jag ber er notera att detta flyttade vi in i 2000, fem år före Gudrun. Och det står väldigt öppet med söder rakt på sydväst. Och vi fick upp och rätta till två takpannor efter Gudrun. Så att det testet klarade ganska bra. Och här har vi fönsternisch. Och här är enda stället det är svårt att se, men här är det hönsnät för att, det ska kunna, för att man ska få till den här välvda formen. En del kör hönsnät runt om, men det finns en risk för så här elektromagnetisk effekt som kallas för Faradays bur om man har, när man har metall runt om. Bra vid åska. Ja, det kanske det kan vara. Mm. Men det har vi inte behövt i alla fall. Och det är ett par tre lager puts, och det kom stora gäng med folk och hjälpte oss att putsa. Det här skulle lika gärna kunna vara tagit på 40-talet, i alla fall om man tittar på Johannes där. Men där, och där har första dottern kommit in i bilden. Så det här är ju då sommaren 99, då, året efter vi började. Putsat i tre lager. Här ser man då också putsat. Vi har hunnit börja måla lite knutbrädor och sånt, men inte fasaden. Farstun har vi ett putsgolv med, ni ser, ingjutna golvvärmeslingor. Och där sista putslagret är det iblandat falurödfärg. Så att det är lite sådär vinrött kan man säga. Vi är inte helt nöjda med fuktavstötningen på det materialet. Det skulle behöva linoljas mer förmodligen. Men det var en liten kul grej att testa. I övrigt är det ju trägolv inne. Ja, här har vi någon som ska hjälpa till igen. När pappa putsar. Och grejer i köket i detta. Halm har vi där. Lambda-värde för er som är sifferintresserade. Det är den halm som blir över i Sverige som ingen vill ha till någonting. Skulle räcka till 200 000 hus per år. Så det är ju ett restmaterial helt och hållet. Sen är det svårt att hitta balmaskiner. Jag tror jag tar den här ganska snabbt, för det här var mera när vi pratade om processen. Men det var en ganska lång process för oss kan man säga. Och sen har ni lite barn där, Elsa och Hilma också. Solfångare och gräsmatta, glasrum, carport. Och en man som ni har sett där ibland som heter Olav, han sa det, lämnade oss en gång. Han hjälpte oss jättemycket, så skrev han en gång på ett kuvert när vi kom dit, så stod det: tänk på det turkiska ordspråket, när huset är färdigt väntar döden. Så vi har blivit mer och mer avslappnade där. Toa övervåning är på gång, trappa ut från glasrummet, också trädgård 2.0. Där har faktiskt döttrarna tagit ett visst, det verkar ha hoppat över en generation, så svärmor och döttrarna är de som vurmar för trädgården och vi hänger med. Och balansen här, ja, mellan nytta och nöje. Här är ytterligare lite siffror för den som är intresserad av det. 12-15 kubikmeter ved, ja. Jag bara kolla, nej men det var den sista bilden. Där. Och det här blev då dokumenterat i den här lilla boken som handlar både om handvalshus i största allmänhet och en hel del om vårt hus då. Och antalet arbetstimmar står det något där också. Det var ju hiskeliga mängder. För de var ju inte så effektiva när man lär sig. Lagom till man är färdig med ett moment så vet man hur man skulle ha gjort. Det var tufft många timmar där. Ja, men det var ju under lång tid också. 98, 99 och så flyttade vi in september 2000 och insåg hoppsan, nu ska vi visst ha barn igen. Vi som hade behövt bara sitta där på bottenvåningen och vänta insåg att då måste vi kunna stänga någon dörr och så att någon kan sova även om en bebis är vaken. Så att då jobbade vi på.
Det här är en länk, den är inte så himla enkel och pedagogisk och kort. Men det är i alla fall en länk om någon är intresserad av att ladda ner den här dokumentationen, för den är helt gratis. Och det finns också organisationer som... Är det du och din man som har skrivit den? Nej, det gjorde den här, han med det turkiska ordspråket, Olav Sandberg. Vi hade honom anställd för att hjälpa oss en del, och han fick då också genom kommunens försorg betalt för att skriva den här, det här stödet vi fick. Mm. Och det finns ju många som håller på med sånt här. Jag tror som sagt det var en handfull hus när vi höll på, framförallt boningshus, för det är lite svårare att våga sig på att bygga ett boningshus. Det är lättare att våga sig på att bygga ateljé eller sådär. Men det finns många som håller på med det här, och det har inte minst den här utställningen visat, att det finns ett stort intresse och många som håller på och provar en massa olika metoder och varianter. Och det här är en som vi är väldigt nöjda med, och det är väldigt väl isolerat, det är en trevlig innemiljö och så. Putsen jag pratar, den är lite mjuk kan man säga, det är ju då lera, sand, hästskit, halm, och sen finputsen är det lite kohår också för att få in lite fibrer sådär. Och vi får måla om lite oftare än vi skulle önska utvändigt, framförallt sydsidan och sydväst. Så det, vi håller på att testa lite olika färgtyper och sådär. Men annars så känner vi att det funkar bra. Och nu det är inget recept man kan köpa inte. Vilket då, på putsen? Ja. Ja, det kan man nog. Men ni gör det i... Vi gör mycket är ju att det har rasat någonting, så börjar vi med att knö ihop det och sen blandar vi lite lera och sand. Men det, typ, vi känner väl inte själva att vi gör det tillräckligt ofta för att bli riktigt bra på det. En av killarna som stod där på det där gammaldagsa fotot, han kom liksom och han är fortfarande lite så här putsgur och åker runt i Norden och Tyskland. Och dels bygger han så här massugnar, dels så putsar han. Vad heter han? Eller? Johannes Risterer heter han. Mm. Tysk bakgrund. Känner du till honom? Ja, ja. Ja, precis. Jo, men det är så. Det är så roligt. Såna, vissa kretsar så är folk liksom jättekända, så det är ingen människa som vet om dem utanför. Men han är en sån. Ja, då har jag nog tagit tiden jag skulle ta. Men jag tar gärna emot frågor. Och om ni vill bläddra tillbaka och titta på någon bild, eller om ni vill smita ut, får ni göra precis som ni tycker. Jag funderar på då när ni byggde huset, alltså när det var på väg att bli, och handbanorna var där och sen skulle putsen på. Tänk om det kom ett regnvärde, tänkte jag. Ja, men det, man får ha höga stövlar och stor hatt på halmbadshus. Det är ganska mycket takutsprång. Mm. Så att det var inget... Sen under den vind, det stod ju en hel vinter. Vi fick ju packa ihop det, åka hem till lägenhet på Teleborg, föda barn, jobba över vinter och så här, och sen börja om igen till våren. Och det var inte skadat? Nej, men då hade vi en del presenningar. Det hade vi. Det hade vi. Så är det längre tid, va? Men annars så torkar det ju ut. Det går inte så långt in och liksom, alltså halmbalen är ju ganska tät, men å andra sidan är det ju också att det är inte så att vattnet kommer in så väldigt lätt. Har det bara möjlighet att komma ut igen så torkar det. Inga mögelproblem alls? Nej, inte alls. Vi har haft mätningar från Lunds tekniska universitet på fukthalt i grund och vind. Vi har något ställe på vinden, det är en krypvind knappt, så det är ett elände in där bland handbalarna och sådär. Men där vi håller lite koll. Men inget, och det är inte i halmen utan det är i taket. Ja, precis. I kondensen då? Ja, förmodligen är det det. Har ni ventilation i varje rum? Eller hur? Ja, vi har ventiler med inluft då på ett antal ställen i varje sovrum och ner också. Och sen har vi då utsug i badrum och tvättstuga och på några andra ställen. Så det är ett traditionell självdragsventilation kan man säga. Solceller? Solfångare för vattnet, ja. Solceller är också något vi har övervägt. Mm-hmm. Men det har ju inte riktigt varit möjligt, höll jag på att säga tidigare eller så, men det börjar ju bli ekonomiskt försvarbart och finnas bra grejer och sätt att ansluta och så, men det har inte, det ligger lite och skvalpar tankarna kring det. Du hade en fråga också. Ja, uppvärmningen när ni inte är hemma.
Ja, då har vi ett par oljefyllda elelement som vi har stående i en hörna, så bär vi ut dem och ställer dem på lite olika ställen. Och sen ber vi ibland vår granne gå ner och ställa upp dem lite innan vi kommer hem. Mm. Jag är lite nyfiken på, vad fick er att välja halm som isolermaterial? Ja, det började med att Per läste en artikel i tidningen Land om en kvinna som hade byggt ett hus. Och då använde hon en lite annan teknik där man löser upp halmbalen och blandar med lera. Mm. Packar det i en form, glidform, och gör väggen. Om ni känner till, det finns ett litet studentkapell vid, ute på campusområdet. Ja. Det var Pers övningsobjekt. Då var inte jag inblandad, för han gjorde det som ett sånt här ALU-projekt, hette det väl då, när man var arbetslös, så fick han möjlighet att bygga det. Då använde han den tekniken, eller de var flera inblandade, men det var hans idé. Men sen kändes det då lite avigt här, här har vi halmbalen, nu ska vi sprätta upp halmbalen för att sen knöla ner den igen i någonting. Så då kom vi in på den här tanken. Så var vi i Norge på en veckolång kurs där vi var med och byggde en ateljé åt en arkitekt då, som hade ordnat en kurs, och det kom ett amerikanskt team. För det är en väldigt stor byggteknik i USA. Mm. Pratar man ekologiskt hus där, så säger man, straw bales. Och ni ser ju den där feteboken där. Det finns en ganska utvecklad kultur kring detta där. Byggnormer, och man har gjort test med eld, till exempel risken för brand, som inte alls är så himla stor. Då när hela huset var en stor halm, som att krypa in i en halmbal, som vi såg, det hade inte varit kul om någon kom där och tände på. För det är klart, det hade ju ätit sig in, men det är ju inte så, det brinner inte mitt inne i en halmbal. Det brinner på ytan av en halmbal, och det är klart, får det brinna tillräckligt länge så tar halmbalen slut. Men det är inte så brandfarligt som man kanske tror. Och puts är väldigt brandhämmande också. Hur resonerade försäkringsbolaget då med brandsidan? Inga problem. Hur de resonerade vet jag inte, men vi fick vår försäkring i alla fall. Mm. Och kommunen har varit väldigt tillmötesgående också. Mm. Var det svårt att få tag på materialet och pressa så, eller hur liksom? Ja, det var, vi pressade det faktiskt, det är från Osaby, kravodlad råg väl. Det är vissa, och sen är det bra om det får ligga ett år, för att då blir det lite mattare och lite lättare att putsa. Och det var en fin sommar 97, så då skördades det och packades och låg i en lada 98, hämtade vi upp det. Det här med lera och sånt, det hämtade vi också lokalt neråt det hållet, jag kommer inte ihåg exakt var. Men nej, det har väl gått rätt bra, det tycker jag. Mm. Och snickerierna och också även träet, det visar sig att trä var mycket billigare att köpa i Mellansverige än här. Och sen dessutom med min svärfars rabatter då, så han kom åkande med en lastbil ner. Men det är ju annars lätt att få tag på. Så. Är det något några nya hus? För det är fler som har byggt i omgivningarna ja. Här. Ja, och i omgivningarna här är det väl inte så nära några. Men det är ju, jag vet ett antal ställen i Skåne. Och också, det kommer då några folk att göra studiebesök som är på. Mm. Men mer Skåne, Västsverige, jag kan inte komma på att det är någon jag vet om som är på gång här precis i närheten. Det finns ju det här, heter Ekotopia utanför Brösarp. Ja, det är precis. Vi var där och bodde i de husen, och det var väldigt, väldigt behagligt att sova, och kändes som en väldigt behaglig atmosfär. Ja, jag tycker det är trevligt. Ja, sista frågan. Du hade ju då en skiss och ett foto på grundläggningen, jag säger platta på mark. Ni isolerade inte... Nej, det var inte platta på mark. Det är en krypgrund. Det är en krypgrund? Ja, det är okay. Det. Mm. Okej. Okay. Det synte, jag pratade inte så mycket om vad som var innanför den där muren. Och det kan man ju kanske välja, men det är... Okej, bra. Tack. Jag måste bara fråga, vad använder ni för färg och måla utsidan? Ja, där hade vi först slamfärg, alltså som farlig rödfärg fast gul. Mm. Men den tyckte vi att den är ju inte motståndskraftig i sig. Och när då också putsen är har lätt för att erodera, så försvann det för mycket. Nu har vi testat något som heter sandkalk. För vanlig kalkfärg, där ska man stryka 5-11 gånger. Mm. Och det orkar vi bara inte med. Mm. Så att då har vi något som heter sandkalk, som är lite mer massa i sig själv. Så det använder vi nu.
funkar bra, utom av någon anledning på södersidan, på ett ställe där det spricker och vi vet inte riktigt varför. För då blir det ju också så att då blir ytan, egentligen ska man ju aldrig ha en hårdare yta än det man har bakom, men det är ju lite det vi har gjort nu. Och det funkar bra på alla fasader utom de mest utsatta ställena på väst och syd. Så att, men vi tror också att det kan bero på själva hur vi har putsat och att vi ska försöka förändra det. Ingen linolja. Det har vi mycket, alla träsnickerier invändigt är linolja. Och jag, det är en knölig färg att lära sig måla med, men har man väl, den är så tunn och man ser träet igenom, apropå det där med att det man ser är det som är där, man ser träådringen så att säga i strukturen, även om färgen är heltäckande, så jag tycker jättemycket om den färgen. Ja, jag ska inte hålla er längre, men ni som vill stanna kvar och fråga mer får jättegärna göra det. Jag har inte någon brådska så, men jag tror tiden har gått. Tack så mycket. Tack så mycket.